Det här är alltså rappning av byggningen Beterike med kalk ifrån Buttle. Som är ett fantastiskt arbete. Som då är utfört av Roland Simanda. Vi ser om vi kan få han på bild så han syns. Så ja. Det här är sista momentet för den här gången. Sen är det väl en aning några dagars jobb kvar på baksidan. Det ska väl då tas en annan gång, kan jag tro. Men det är rappning, den här spritrappning som det är inne på nu då. Gör ju att det blir snyggt och fint. Och den här väggen blev ju fantastiskt fin så till slut. Har man sett hur det kan bli med mycket jobb och mycket kunnande. Så kan det bli så här fint. Och en fantastisk sommarhimmel. Och där står han, murarmästaren. Hans fråga.